Välkommen till Banger. Det här är en nyöppnad korvrestaurang på Mr. Samuelsgatan i Stockholm med en alltså det här har ju varit lite hypat därför att jag har följt deras serie på YouTube där de som står bakom där tillsammans med Keio åker runt och snackar korv, äter korv och testar massa korv. Och sen slutändan så öppnar de då en korvrestaurang som ska vara liksom korv 2.0, kan vi säga så? Ja, det är ingen korvkiosk i alla fall. Inte riktigt. Och med mig så har jag förstås Janne Blomqvist eftersom att du... Ja, vi var ju och testade tunnbrödsrullar. Yes. Och det här är ju liksom, som du säger, 2.0. Och då är det, när du ringer och frågar om jag vill komma och äta korv, det är klart man hänger på. Självklart. Vilket ställe. Och Janne har ju all tid i världen eftersom att du har ju ingenting alls att göra här framöver. Inte ett dugg. Imorgon, eller idag när ni ser det här, imorgon för oss, då är det nämligen Formel 1-premiär. Då rullar de ut för första gången på under en riktig helg. Så det blir spännande. Och nu är det torsdag, fredag, lördag. Ja, torsdag, den här och nästa helg. Yes. För att det är Ramadan. Ja. Och det är framförallt i Saudiarabien som de håller på med det. Och då måste de skjuta allting en dag. Ja. Och då drabbar det de två första racerna. Helt fair. Mm. Så torsdag, då laddar vi med träning och korv. Och korv, exakt så. Och är det så att man inte får nog av att lyssna på Janne på TV, då finns ju hans podcast på Podme som heter Viasat F1 Podcast. Just det, Viaplay F1 Podcast. Podme Premium är istället. Och grejen är så här att jag lägger en kod i beskrivningen här nu under Gud. Nu låter som att vi är sponsrade av dem, men det är verkligen inte. Men jag har pröjsat för den här podden sen ni drog igång, sen ni flyttade. Jag har följt er alla år. Men jag lägger en kod i beskrivningen här nu under så kan ni gå in och då får ni... En månad gratis. Så har ni inte börjat lyssna än så är det hög tid att göra det nu. Verkligen. Det vi ska få in först, det är deras legendariska Banger Cola. Man kan inte äta korv utan att dricka något. Nej. Och idag så blir det ju Banger Cola. Ja. Banger Cola, jag vet inte om ni har pratat om vad det är för något. Vi har en uppfattning. En uppfattning. Det är gott. Ja men faktiskt. Och det här är sjuka med den här kolan som består av två fina märken cola här. Det är att... Ingen har någonsin provat det tidigare. När jag var liten så testade jag liksom med Fanta och Cola, garanterat. Black Orange. Men två kolor blandade har faktiskt... Jag har inte pratat med någon som bara, ja men jag vet exakt hur det smakar. Det är en sån här grej som bara har gått förbi. Så att det är lite som att blanda två olika saltsorter liksom. Att det är ingenting man tänker på överhuvudtaget. Det känns som en förbjuden kombo. Kanske. Ja, okay. Men det är en rolig kombo här i en restaurangmiljö. Kör du 50-50 här 50-50 eller? 50-50. Ja, förstår. Är tanken. Och det jag blev positivt överraskad med, att det är jävligt gott. Det vore ju helt sjukt om det inte var det. Det roliga är också i restauranger så måste man oftast välja. Ja. Du får ju så här, ja, men jag vill ha en cola, nej då får du ta en Pepsi eller tvärtom. Och här har vi bägge. Ja, och det är för att de flesta restauranger bara har avtal med en av de stora leverantörerna. Så och då är det Pepsi eller cola som exakt gäller. Men ni är frifräsare. Vi är frifräsare och då blev det en Banger Cola på det. Bra. Finns den här på menyn? Är den här hemlig? Ja, nej, den här finns på menyn. Fan vad roligt. Och prissättningen är, köper du en Banger Cola så är det några kronor billigare än om du skulle köpa en cola och en Pepsi. Självklart. Bara för att. Varför inte? Ja. Skål då. Skål på det. Åh, fy fan gott. Ja, det var bra. Kola är gott. Kola är gott. Dagens första. Då måste vi börja med den kokta. Såklart. Och det är verkligen så i den här miljön också att den kokta är väldigt viktig för oss. Mm. En sak som vi tänker på när det gäller verkligen att det ska vara rätta knäppet när man käkar en kokt korv tycker jag är superviktig. Och sen så bröden har ju vi lite speciella jämfört med alla andra då. Ja men alltså du, för mig som älskar Tyskland och den här pretzen, de här kringlorna som är doppade i kaustik soda, är det här? Det är ett pretzelbun och det är all vår korv serveras i det här brödet. Och vi är ju ensamma om det här brödet. Jag har ju letat land och rike runt med det, men vi fick vända mig till Tyskland för att få hem det. Fuck, så att, till den så har vi ju då senapen och ketchupen. Ja. Och Magnus Johansson, Skeppsson senap. Fantastisk kreatör av båda senapen och ketchupen. Och det är ju liksom handen i handsken för mig. Han är fantastisk på det han gör och självklart ska han finnas på vår korv. Ja men självklart. Jag tänker att jag brukar vilja ha en sträng ketchup. Ja. Och så vill jag ha en sträng senap. Ja, kolla. Nej, nu tänker jag äta. Ja, men det gör ni nu rätt. Provar vi det här. Nu pallar inte jag det här längre. Skål på det. Skål. Mm. Bra snäpp. Ja, men för mig är det väldigt viktigt. Det är de här små petitesserna som kanske många tycker. Men jag tycker att bröd måste alltid vara perfekt varmt. Mm.
få till lite frasiga. Det får inte vara för tuggigt heller brödet. Ja, men det är gott brödet. Ja, det är gott. Det är gott. Lite så sekt och lite hårt på utsidan. Och ingen sötma i brödet. Och du får den här ytan som är så jävla god som du bara får när du har gjort den här på riktigt. Ja. Så man får riktigt bra pretzel, då är det ju liksom... Ja, ja men det är bra. Vi tycker just där. Ja, men exakt. Vi nästa. Kör vi nästa. Ja, kör vi nästa. Men du, om det här är liksom standarden för den här måltiden... Mm. Så kommer jag att dö lycklig och mätt. Jag vill bara säga att allt som vi äter och dricker betalar vi fullpris för. Så att det är inte någon form av bjudresa här. Men det är, jag vet inte vad jag ska säga. Ska jag betala också? Jag ska. Du är med som gäst någon ordning för det. Men alltså, det är bra smak i korven. Den är inte för fet. Den är liksom så här slät och härlig som en, så här, som en knäppkorv ska vara. Mm. Och jättemycket smak. Mm. Och det här brödet är helt jävla beroende. Det är brödet som sticker ut. Ja. Det är en kokkorv. Mm. Och jag håller med. Knäppet är perfekt. Smaken är perfekt. Mm. Den är inte blöt. Mm. Krämig eller så här god in i. Men brödet. Mm. Så här sekt. Mm. Sekt och lite ljummet. Smakar nybakat. Mm. Och sen den här lite hårda ytan. Ah, magiskt. Svingott. Undrar om de kommer med härnäst. Ja. Jag vill ha mer. Mera. Jag är i vrålhungrig. Mera korv. Mm. Är i Stockholm. Testar korv. Jag har på senapen direkt. Eller? Jag kör vi nästa lilla race. Och här har vi ju en väldigt klassiker skulle jag vilja säga. Den heter The German. Don't mention the Germans. En väldigt fin fläskkorv med lite surkål, senap, ingen senap på, förlåt, chimichurri och saltgurka. Och sen så har vi vår egen rostade lök på toppen. Det här är väl lite Mercedes som man skulle jämföra med något, va? Fattar. Det här är en riktigt bara en sån här jämn, stadig, riktigt bra höjdarkorv. Stabil. Hög kvalitet. Hög kvalitet, bra. Exakt. Jag fattar. Korvarna? Ja. Gör ni? De gör ni? Eller hur funkar det? Om man säger så här, recepten är mina recept. Ja. Så att jag gör dem hos en leverantör och specialskärk som gör mina korvar. Och där har man kunnat tappa in lite på legenden Bosse som är där. Och hans visdom och sådär. Så har vi jobbat fram det. Svenska korvar är ganska släta. Mm. Alltså om man säger så. Och i mitt tidigare liv så har jag gjort väldigt grovmalda korvar. Mm. Taylor & Jones. Taylor & Jones, exakt. Och jag kände att jag gillar en grillkorv. Men jag gillar ju också den grova. Så att det här är en liten hybrid där vi har lite grövre malning i, så att du får de här lite små härliga köttfickorna i det. Exakt. Mm. Så att det inte bara blir en slätmassekorv helt enkelt. Meningen med den här fläskkorven är ju att den ska bara vara en god komplement till allting annat också. Så den tar inte jättemycket plats. Så nästa gång du är här och känner så här, men fasiken, jag skulle gärna vilja ha lite mer bett i den här korven. Då bygger du din egen och då tar du hellbangern som är lite mer bettig. Och så. Eller om du känner att det här vill jag ha med lammkorv, då gör du det likväl. Okej, vet du vad jag vill nu? Mm. Nu vill jag äta. Ja, men det, jag måste ju prova det faktiskt. The German. Fy fan vad gott, du vet, jag älskar ju surkål. Det bästa som finns. Oh. Men man kommer ju spilla. Jag provade bara korv, jag var lite feg där. Ja, men det finns korv och det finns korv. Men alltså, jag krokar i det du sa tidigare. Brödet gör så jäkla mycket. Det är det som är grejen. Det låter ju idiotiskt att säga att det är brödet som är grejen. Men det är ändå 50-50 bröd och korv liksom. De särskiljer sig direkt från konkurrenterna genom att ha ett så här unikt bröd. Wow. På Hockenheim, känner du till det? Det är en racerbana i Tyskland utanför Heidelberg. Jävla i mediacentret så serverar de alltid tysk vinikorv med så där stark knallgul senap. Du vet, som man rensar näsan och får tårar i ögonen av. Det påminner mig. Och de har ju också den här, det pretzel-liknande brödet. För det här är ju som det är. Mm. Och där kan du också få surkål att lägga uppe på. Så det påminner om det här. Det här är bättre. Mm. Men alltså, ja. Bara som en liten koppling till livet. Koppling till racing. Syran. Mm. Sen har de orkat värma på surkålen lite. Mm. Så den är liksom ljummen. Ja. Jättegott. Har du gjort surkålen? Det är svårt va? Jag vet inte om det är svårt, men det är inte svårt att göra, men det är svårt att få den riktigt bra. Min brorsa brukar göra egen surkål och han gör den skitbra.
han är liksom familjens fermenteringskung. Mm. Och hans är liksom så här bra kryddad, lagom syrad. Den får inte bli för sur, då blir det bara obehagligt. Den här var ju mild och bra. Men jag tycker att den surkål man köper i butikerna, de här som finns på Manica, de är oftast liksom schyssta. Ja. Oj, oj, oj. Mm. Ja, det börjar bra kan jag säga. Det börjat jävligt bra. Kommer en lilla, nästa lilla skapelse här. Nummer tre. Den här heter JR, lite Dallas-tänket. Så det här är en klassisk amerikansk chili dog toppad med lite röd cheddar och lite jalapenos. Den är grym som den är. Vill man ha lite mer sötma, då tar man min relish till den också. Då. Man skulle inte äta den, för man är helt körd. Om man ja, men tyvärr så är det så. Det går liksom inte att klara sig utan. Nej, men det, om det jag är... tar den här nu, vad får jag tag i den då? Bara här. Så, det är bara här. Exakt. Okay. Vi får ju köra. Du kanske behöver någon det. Som bär dina väskor när du åker på någon sån här Formel 1-resa. Ah, okej, okay, ja. Okay, jag går. Du fattar. Du fattar. Ja. Jag ska också ta lite. Jag måste ha lite till. Så. Wow. Mm, det var smärre. Wow. Lyx i Boston-gurka. Åh, oh, med smak. Sånt här är ju, om man lär sig göra sånt här själv hemma, då blir man ju kung direkt. För då är folk så här, vad är det här för någonting? Exakt. Och det kan vara världens enklaste, det är bara att hitta balansen i den. Jag tyckte den var svingod, när jag skulle kunna sälja. Jag hade lätt köpt med mig en sån här burk om jag hade gått härifrån. Men vad smakar den då? Ja. Den smakar russin. Russin? Ja, russin får jag... Jag tycker syltlök. Ja då. Men om du tänker att du äter russin ur en vanlig russin. Ja, ja, visst. Ja. Det är den första smaken jag får. Och sen kommer gurkan, sen kommer... Men han har ju inte haft, han kan ju inte haft irussin i den. Nej, det tror inte jag heller. Men frågan är om vad det är för någonting som ger smak. Om det är vilken typ av socker han använder. Det är någonting som är rökt, va? Mm. Kanske. Mm. Ja, det är otroligt. Lite senapsfrön. Men du, den gurkan. Här står ju skriker nu. Mm. Hallå. Mm. För här sitter vi bara och latar oss. American chili dog. Okej. Okay. Ja. Jag ber om ursäkt för min bordsskick. Mm. Eller avsaknaden av bordsskick. Kan man äta dem så här? Jag kanske ska äta dem med bestick. Jag tror att någon äter dem här med bestick? Ja, jag vet inte. Det är godast hittills. Den första korven hittills som smakar som en måltid, som mat. Mm. Förstår du? Mm. Som om du åt en lagad maträtt. Mm. Exakt så är det med det här. Jag tycker att det är häftigt att de har fått till en som har lite punch i sig. Mm. Den har ju jättemycket smak. Den är lite grövre. Mm. Men chilin tar inte över. Nej. Ingenstans. Det är inte Nej. Så att man bara, helvete vad starkt det blev. Och... Du... Utan den är ju, för mig som är liksom fördragen, inte för starkt. Så den här klockren. Känner att du fyller munnen med lite liksom hetta. Men det är inte så att det spårar någonstans. Och korven är saftig och god. Men alltså kolla, korven är liksom riktigt saftig så här. Så jag tror att den var god. Mm. Det är bara en halv åtgång. Ja, ja, för jag hade ju ätit upp en hel och sen hade jag varit körda. Ja, alltså. Om vi säger så här. Mm. Nummer tre. Sen är man mätt. Mm. Men man kan nog äta... Man, nu vet inte jag hur resten ser ut. Det får vi se. Men två, tre. Det är en bra, det är bra, en bra munsbit. När vi kom hit, då satt ju David Kringlund och Kim, hans kollega. Här och käkade lunch och då hade Kim tagit in typ dagens. Då var det som en stor bit puck falukorv, eller en tjock bit falukorv. Mm-hmm. Och så var det en aubergine svampgrej under. Det är så skitgott ut. Men det tycker jag är lite kul, just att man vågar ta så att säga någonting som är liksom så här, du vet, vanlig falukorv. Vanlig lunchmat, ja. Och sen bara gör den lite, lite bättre. Mm. För den vill man ju lyfta upp. 2.0. Mm. Alltid 2.0. Hittills en riktig fullträff faktiskt. Mm. Det är jävligt kul koncept också att servera korv. Och de kommer i de här pappbåtarna. Mm. Nybakt, uppljummet bröd. En superfin högkvalitativ korv. Och sen lite olika... Och just att komma på de olika kombinationerna. Mm. Häftigt. Mm. Det är annars bilet bara att det blir en knasig korv och så blir det bröd. Jo, och så lätt liksom. Det är som när man serverar... Men, vi till jul hemma. Mm. Vi gör ju alltid korv på julen ute. Vi grillar ju som förmiddags. Och då kan man göra olika toppings och såna grejer. Men då är man kanske inte så avancerad när det gäller korven. Nej.
Men det kan man till och med göra egen korv om man är riktigt avancerad, men det orkar man inte. Men man köper lite goda olika. Du har en lite så här, du har ändå en aura av det att stoppa korv till jul. Ja, det vet jag kanske inte, men jag har stoppat korv en gång och de blev inte så roliga. Nej. Kanske får själv återkomma till det. Det tror jag. Vi gjorde prinskorv. Jag får kanske komma och hjälpa mig att göra korv. Ja, men jag kan ju förstå en korvstoppare i provköket. Hur? Ja, för jag prinskorv någon gång. Absolut. Det är jävligt gott. Ja, i alla fall. Oh. Nu återhämtar vi lite. Så här kommer nästa. Det här är ju vad den heter, The Mess. Och den här är en kladdig rackare. Mm. Och det här är lite en vattendelare. Så att antingen älskar man USA eller så gillar man inte USA alls överhuvudtaget. Så att det här är en potatisjulienne friterad som är toppad med nacho cheese ost. Vad sa du nu? Potatis? Det är en stark korv med potatisjulienne som jag friterat. Så små potatisbitar och sen så massa nacho ostsås. Och det jag kan säga med den här, det är verkligen att ostsåsen är ingenting som jag har stått och kärnat ostar med tre olika, utan det här är den absolut mest artificiella ostsåsen som hör till amerikanska maten. Det ska vara så bara. Det är ingenting som jag tänker försöka mig på, utan jag tror inte alla E-numren är tillåtna här i Sverige. Men den är jävligt god. Det är det som jag går efter på denna. Och sen så, som sagt, så är det en liten het korv under. Härligt. Ja. Ja, men det är bra, vi hugger in. Går vidare. Ja, gött! Den är ju beskriven och klar redan. Ja. Den ser ju väldigt trevlig ut. Jag fattar ju att man behöver en servett. Ja. Och stor mun. Ja, och att det här kommer vara den som börjar bygga den initiala lilla mättnadskänslan. Kanske. Kanske. Jag tar den lilla, ja. Ingen minns en fegis. Oh. Exakt, exakt. Mm. Jag vill alltid börja med den här sidan. Ost. Precis överallt. Oh, det var fjongen här. Mm. Dear Lord. Den här var riktigt. Verkligen. Sa han något om det? Det gjorde han. Det var lite stark korv i botten. Så. Du, han... Den här var det fjongen. Han ljög inte. Nej, men... Ost och jalapeno. Och så en stark korv. Har man inte magsår så får man. Men igen, alltså... Fin korv. Lite så här saftig. Men jag kommer tillbaka till brödet alltså. Jag tycker brödet är heroen här hela tiden. Jag tycker korven är för stark för mig. Ja, det är klart. Man blir lite bedövad. Du, jag vet inte om jag fick någon. Jävla stark den var. Jag var helt oförberedd på det också. Korv, det är ju liksom på macken. Ja. När jag växte upp, då var det ju Sibylla. Ja. När man hade varit och festat, då måste man alltid förbi korvkiosken på egen hem. Mm-hmm. Fast då åt man sällan korv i och för sig, då var det mycket hamburgare och så här. Menar du det? Mm. Så hade det varit standard med korv? Nej, var mest så här superstar. Och Med allting på. Men det kunde också vara... Utanför Vedala i Uppsala så fanns det en ställe som heter Barcelona. Det var före min tid. Ja, det var det säkert. Och när man hade varit på Vedala nation och festat så kunde man inte gå hem. Det var liksom avsnittslat. Man var tvungen att gå in där innan man gick hem. Där hade de en Upplandsbricka. Då var det korv, så var det mos och så var det pommes frites. Och så var det någon räkost eller vad det nu var. Ja. Råkostsallad var det. Ja. Och den var ju liksom god. Ja. Den var man tvungen att ta innan man gick hem så att man sov gott. Ganska redigt med käk. Potatismos och pommes. Ja, visst. Det var en kombibricka. Jag tror det heter Upplandsbricka. Och men dit gick alla efter man hade varit på Vedala. Då var man tvungen att spöra ut all alkohol på något sätt. Rädda kroppen. Absolut. Men kommer inte du ihåg när... Förr fanns det alltid korvvagnar. När man pågade hem från krogen, liksom, när jag var typ 20... Ja. Då stod det alltid folk med såna här vagnar. Mm. Och så, jag gissar att de inte tillåtna av rent så här hälsoskäl. Men, och sen så var det han som stod utanför stadsbiblioteket i Uppsala. Där stod en gammal gubbe. Just det. Han var en så här riktig låda på magen gubbe som körde liksom sin 10-kronorskorv. Just det, det har du rätt i. Mm, det var också. Det sägs att jag funnits korvar på Fyrhus torg. Om man frågar Ove Törnqvist. Just det, det är därifrån den kommer. Ja. Varmkorvbuggy. Ja. Fan vilka gubbe vi har blivit. Eller hur? Ja. Oj, what's this? Nu börjar vi snacka
Ja, eller hur? Det här kommer ju dra er till de yttre gränserna när det gäller. Ni ser att det är ett nytt korvbrödsformat på den här. Jag tänker inte prata så himla mycket just nu förrän ni har tagit typ en tugga, så ska jag berätta vad det är. Det är inget konstigt, men jag hoppas att det här vidgar era vyer lite grann och tar kanske till en resa lite mot Indien. Oho. Så den här heter Ruby Murray. Äter alla med händerna? Ja, vissa gör med bestick också. Det här är lite amerikanskt. Det är lite kladdigt och lite, vi har servetter på bordet. Oj! Mm. Så, det här är en liten indisk resa. Förutom det indiska så är det ju inget kött i korven. Det märkte du, det såg jag direkt. Alltså, jag säger inte att... Jag säger bara att jag såg det på snittytan. Ja, men det ser man. Mm. Men alltså, vad i helvete? Vad har du gjort? Nej, men det här är ju två svenska killar som har skapat något som heter Boom-korven. Om man säger, det här är en korv som är gjort på hempa. Hempa. Jaha. Ja. Har hittat ett fantastiskt sätt att göra det på som kan faktiskt lura de flesta när det gäller just köttmängden på det sättet. Mm. Förutom det så är det här brödet då, som är lite speciellt. Det här är ju ett helt glutenfritt bröd. Ja, det hade jag aldrig gissat. Nej. Alltså, inte. Ja, men det hade jag nog kunnat kanske tro. Inte för jag hade räknat ut det innan, men när du säger det så... Men alltså ändå så här fluffigt. Så här fluffigt och så här fint. Så att det finns hopp för glutenintoleranta att hitta bra produkter. Och det här är två systrar på Hantverkgatan. Eller systrar säger jag, två tjejer på Hantverkgatan. Som bakar det här brödet åt mig. Och de är inte glutenintoleranta själva, utan de gör det för att efterlikna det brödet man är vana vid, men använder då glutenfria ingredienser. Korv var god, men jag var så jäkla imponerad av brödet. Mm. För man har ätit mycket glutenfritt, så man tänker så här, stackars jävlar som måste äta det här. Och det här var verkligen, det här är ju ett bröd. Ja, men... Det är ju sekt, det var jättebra smak. Ja, det var nice. Ja. Mm, det var bra. Mycket bra. Mm. Perfekt. Mycket bra. Nu tror jag nästa. Jag ska säga så här. Jag tror att vi kommer säga samma sak. Ja, den där korven hade jag inte valt som första val. Men i och med att den... Men går man hit så tycker jag man ska göra som vi gör. Man ska köpa... man ska köpa många och så dela. Mm. Och man kan vara tre. Mm. Det är inga konstigheter. Då får du ju prova många olika. Och då skulle den här platsa jättebra i liksom en avsmakning. Om vi fattar en avsmakningsmeny. Om jag hade gått hit och varit sugen på en korv. Mm. Fan, jag vill ha en riktigt bra korv med bröd. Då hade jag inte köpt den där. Nej. För den blir för annorlunda. Ja, det blir det. Den liksom, men om man tänker sig att man tar in... Om du och jag suger hit så tar vi in 8-10 korvar. Mm. Nej, men tar in 6 korvar till exempel. Och så ska vi dela på den. Mm. Då vill man ha några klassiker, trygga, säkra kort. Och sen säger man så här, fan du, vi måste testa några nya. Mm. Och då kanske man ska testa den där. Har du ätit mycket korv ute på, när du har varit ute på vägarna? Inte jag så mycket, men min gamla kollega Eje Älg. Mm. Vi flög mycket under våra år tillsammans. Och han i synnerhet, han har ju rest i 40 års tid dagligen. Och varje gång han kom tillbaka till Sverige så var det alltid en mackkorv med bröd. Mm. Det liksom var standard. Direkt efter att han hade tagit sin bil på Arlanda vid parkeringen. Första bästa mack och sen ta sig en korv med bröd. Uh-huh. Det är inte det klassiskt Sverige. Det är som det ska vara. Men jag tänker så här, jag har grävt mig länge över att det är så dålig mat på mackarna. Åker man till Italien kan man få så här nya baguetter med massa mozzarella och allt så fint. Men vad fan? Uh-huh. Någonstans. En kokkorv på mackan. Mm. Alltså. Ja, en grillad också funkar. Grillad funkar absolut också. Men just att ta den där korven när det är kris. Mm. Då åker man in på macken. Ja. Och då överlever man till nästa gång man behöver äta. Ja. Så är det bara. Lite rosig om kinderna börjar nu bli. Ja. Wow. Här så tar vi en liten smakresa till Asien och det här är våran Bang Mi som är en asiatisk sötsyrad kål, om man säger sötsyrad surkål. Och sen så är det en liten hoisin topping och koriander dressing på det. Så den här är en riktigt fräsch, trevlig. Den kanske är lite som en upplättnad efter några tunga rackare här nu. Och... Det här ser ju jävligt fräscht ut. Ja, men här är som sagt en smakresa. Hur många har vi ätit nu på menyn? Fem, va? Fem. Alltså, och hur många har du då? Ja, vi har några till. Ungefär fem till.
strategiskt. Nu måste jag strategiskt tänka. Ja, eller hur? Jag säger det. Jag har fått för mig att det bästa kommer sist. Kan vara. Men jag säger så här, är du orolig? Spara lite av koriander vid sidan så att det inte blir för mätt. Då kör vi då. Det här Asien. Blir spännande. Vi drar från Indien till Asien. Ja. Till Sydostasien då. Vart det här på spåret? Ja, men, våra resa tar oss. Jag tar bort en liten kvist av... Du gillar inte koriander alltså? Ja, alltså nej, men du, det är lugnt. Ditt bästa kompisen. Nej. Det här gillar jag. Det är skillnad att få riktig korv igen. Mm. Det går inte att komma ifrån. Nej. Vi är så gubbiga. Jo, men alltså det är ändå... Jo, men den här är ju saftigare på ett annat sätt. Men den är lite fräsch här. Ja, det var den. Absolut. Jag skulle kunna ta... Alltså, jag tycker den är skitgod. Men jag skulle vilja ha bara lite syra till. Bara lite, alltså bara lite mer. Den är lite söt. Ja. Men det är ju hojsinsåsen som gör det. Jag tänkte göra det. Får man med mycket av de här syra, de här grönsakerna på toppen? Det är tillsammans med hojsinsåsen, då får man en bra balans i det. För bara hojsinsåsen är som en söt liksom. Jag behöver en servett. Ja, det är uppfattat. Man måste inte äta upp hela om man inte vill. Det kommer mer. Jag kommer dö om jag gör det. Men jag kommer att dö lycklig. Men du, korv är ju street food. Ja, det är det. Har du andra så här street food favoriter? Är det någonting som du bara säger, när jag kommer till New York då måste jag ha en lobster roll? Eller när jag nej men inte kanske New York, men lobster roll tycker jag jättemycket om. Mm. Jag tycker om att göra dem själv. Min brorsas ställe i Florida. Och där hittar man ju allting på snabbköpen liksom. Och så kan man hacka upp sin egen. Sitter man ute vid poolen där det är 20, 23, 24 grader varmt och njuter man av en sån. Och de har ju också sån här gott bröd. De är bättre på bröd där än hemma tycker jag. Vi har fastnat i att vi alltid har samma. Ja, och sen korvbröd. För jag menar, jag bakar inget eget korvbröd. Utan jag går ju till affären och det finns två sorter i allmänhet. Och så liksom, och det är kanske inte det här, den här kvaliteten. Det här är ju liksom guldkorvbröd. Ja, de här kommer jag drömma. Jag kommer alltid jämföra med de här också. Det är som är problemet. Nu du, jag har goda nyheter. Dags för nästa. Magiskt. Tänk på den här Monty Python-sketchen. Ja. Mr. Kriosås. Ja, du skulle servera så här, vad heter det? Bara ett sånt litet chokladlöv efteråt. Ja, just det. Jag tänker på brakfesten. Ja. Åh, herregud. Så. Right. Nu kan jag säga, nu har jag dragit ner lite grann så ni ska mäkta mer de här resten. Bra. Det här är ju våran 5-0, tv-serien Hawaii 5-0, lite ananas, en ananas relish och sen så en liten O på toppen. Just det. Nice. Het korv och tanken med den hettan ska ju ananas relishen dova lite grann så blir lite nice, spicy and sött sweet. Och hett. Sött och hett. Den vi fick med ostsåsen tidigare, är det samma korv på den här? Det är samma. I'm basically fucked. Nej då, det blir bra. Ja. Men nästa gång så beställer du då den med en flaskkorv så kommer du undan. Ja, för du kan variera korvarna. Ja. Absolut. Let's do it. Let's do it. Do it. Do it now. Do it now. Do it now. Rickard Rudell, vad vill han? Rickard Rudell kan inte hålla sig lugn en minut. Han var inne i Malmö igår. Ja, nu är han i Bahrain. Mm. Och så ska han ringa och tjata på mig. Ja, han bara lyfta på djuren. Det är en jobb. Jag äter korv. Men jag tycker... Det är som man säger, att när du får den här söta ananasen till, då blir korven inte lika stark. Men jag tycker att korven är för stark för mig. Alltså du gör det? Ja, den är powerful. Jag förstår att många kan uppskatta den. Och de som har kollat mig länge vet att jag, just när det blir så här starkt, att jag är lite mesigare. Men, och samtidigt finns det jättemånga som uppskattar när det är riktigt bra tjong i den. Liksom. Det roliga är att här har vi ju korv. Och sen den här ananas relish. Och i munnen så hamnar korven där. Och relishen där. Det bränner där. Och så smakar det sött där. Det är precis som... Du får lära dig synka dina sidor. Hur spännande blir det i årets Formel 1-säsong? Ja, det är en bra fråga. För jag vet inte. Alla är ju så här, ska Red Bull rinna iväg med det här i år igen? Och Max Verstappen vinner alla race och så. Jag tror inte det.
Jag tror faktiskt inte det. Jag tror Ferrari kan vara där och hugga på dem lite. Och jag tror att kanske något mer team är med och hugger på dem. McLaren, Mercedes. Jag säger att de är fem team på den övre halvan som är någorlunda jämna. Sen har vi fem team på den undre halvan som också är någorlunda jämna. Ja. Så att det är två divisioner lite då. Det är ju jättelite som skiljer ändå. Mm. Så att, jag tror det blir tajt, jämnt och jag tror att det blir bra första race. Jag kommer ihåg när jag var yngre, alltså det behöver kanske bara gå tillbaka 6-7 år. Men då var det varje race nästan känns som så var det någon som smällde någon motor. Man såg att det kom den här rökpuffen bak och sen så kom det bara supermolnet med olja och vatten. Liksom, som... De hade ju inga marginaler, vet du. De borrade ju ur kolvarna, allt för att jaga vikt. Ah. Vet du, en V10-motor då, de mest extrema, som 950 hästar eller vad det var. De hade en slaglängd på 38 mm och så var det godset urborrat för att det inte skulle väga för mycket. Ja. Du vet, de motorerna hade ju en livslängd på en timme. Det hade de inte, men sen två timmar. Ja. Efter ett race så var det ju bara att plocka ner dem fullständigt och riva dem och byta ut 50% av allting som var i. Idag ska ju en motor hålla 6 helger utan att du får öppna dem. Mm. Det finns små titthål i dem så att du kan sticka ner en kamera. Om du misstänker att det är någonting så får du tillåtelse att gå in och kolla. Men du får ju annars inte bryta mot dem för den är plomberad. Mm. Så att det är stor skillnad. Men du vet, de motorerna då som jag pratade om, de vägde 69 kilo. Det är nästan så du och jag kunde bära den själv. Mm. Idag väger de ju 155 kilo tror jag, med alltihopa. Ja. Så det är stor skillnad och de är långa med batteripaket och hybrid och alltihopa. Där. Så det är därför bilarna är så stora idag jämfört med vad de var då. Cool. Men det gjorde ju också att när motorerna gick sönder och bilarna brakade och så här, då kunde det ju bli omkastningar liksom i loppen. Du menar att det hände? Det var jättebra förklarat. Jag ville bara liksom fortsätta på det. Men idag så är det ju så här, när du har en större tillförlitlighet i bilarna, då är det mycket mer sällan det händer att det är någon som... Det bryter ju inte lika mycket. Nej, det är ju... Är det en, två bilar som försvinner på grund av tekniska problem, max. Så är det ju, då är det ju mycket. Mm. Ofta är ju alla i mål, om de inte har krokat i eller kört på eller gjort misstag eller vad det nu är. Så att, nej, där har det hänt jättemycket och det tycker jag är bra på sätt och vis. Det var ju så här, man såg att de misslyckades i depåstoppet. Ja. Istället för 5 tog det 10 sekunder. Ja, och så åkte de 100 meter, då hade motorn överhettat och gick i små bitar. För den stod stilla för länge. Exakt, va? Och sådana grejer slipper vi idag. Mm. Det var ju nästan tråkigt. Det roligaste minnet jag har utav det där, och Rouge, vet du, i Belgien. Mm. Ner för backen, så är det en kompression och så går det upp igen. Honda-motorerna, de sög ju torrt i botten. När de gick ner och så gick de upp över toppen, då hängde inte oljan med. Så då gick de torra, vet du, och så bara boom. Jag tror de sköt 3-4 motorer samma helg. Och de fattade inte varför, förrän de insåg att det var det som hände i motorn då. Så att, snackar vi inte om marginal. Nej, men då är det extremt, verkligen. Mm. Och du, apropå extremt, här kommer nästa korv. Det här är ju en miniformat på vår lilla tumbra. Ah, coolt. Oh, vad schysst. Ja, men jag tänker, ni måste ju mäkta med slutet också. Mm. Så det är klart. Okej, tumbrorullen säger du? Tumbrorullen. Egen bakat tumbrö? Nej, tyvärr inte. Mm. Jag har provat med det och jag kan säga så här, jag kan visa er klippet. Ni vill inte se det klippet. Nej, det är inte värt att hålla på med sånt här. Men du... Nej, men det här är ett hedligt tunnbröd helt enkelt. Mm. En biffkorv. Sen så är det ett potatismos som jag alltid har lite jordärtskockor i. Så att det är lite jordärtskockor i en liten härlig sötma i moset. Nice. Annars är det ganska klassiskt. Så att det är senap, ketchup, en räksallad. Räksalladen är min kollega Mats som jobbar i en korvkiosk på 70-talet. Ja. Som dammar av det receptet. Nice. Fantastiskt gott. Och sen så lite syra kål bara som ger en liten crunch. Och rostad lök självklart. Perfekt. Let's go for it. Jag minns ju mitt livs första tunnbrorulle. Vi hade köpt båt. Farsan ville att vi skulle gå en navigationskurs. Så jag och han gjorde det. Det var någon gång han inte kunde vara med. Mamma var iväg på någon jobbgrej tror jag. Och då fick jag gå förbi och köpa en tunnbrorulle på vägen till den här navigationskursen. I Sala. Stort. Det var så jävla gott. Och då var det så här nytt och så här hett. Och bara, tumbrorulle. Ja, vi testar förr i den här kanalen. Ja, det gick bra. Gott mos. Gott bröd. Mm.
God korv. Många gånger när man köper en tunnbrulle, ingen disrespekt mot Sibylla ställena, men då är det en lite trött tunnbröd. Ja. Det blir torrt och det spricker lite. Du vet, när man ska trycka så bara går det sig. Kolla, här håller det ihop. Mm. Jag tror att de har stekt det lite. Så det är smörigt, ja. Här. Mm. Mm. Inte fel. Mm. Det är ett bra tips att jordärtskocka ju. För att lätta upp den lite. Mm. Men alltså... Äta med en slags värdighet. Det kan man ju glömma. Kan glömma. Det här är en av mina favoriter. Mm. Mm. Det här är lätt en av topp tre hittills. Jag tycker den här var kalasgod. Och också... Jag tar och äntar den här, för jag känner att jag behöver den lite närmare. Du som har tryckt inte, alla starka inte, korvar. Om inte fotograferna har synpunkter så... Står den här nu? Oh. Var det den förra korven som gjorde det? Kanske. Mm. Men alltså... Den här var god. Den var riktigt god. Riktigt god. Jag hörde att det var fyra kvar, så att verkvästan i magen, han känner att det börjar bli dags att lugna sig. Men du... Nej, det gör det inte. Fan, det var god den här. Alltså. Jag hade saltat moset lite till. Men annars tycker jag den var 9,5 av 10. Ja, nummer tre, den är fortfarande min favorit. Ja. Och sen tycker jag faktiskt att den här flög upp där uppe också. Ja. Grejen är att komplicerar man toppingarna så försvinner korven lite. Du trycker i för mycket smaker. Och korven måste ju få utrymme. Den är ju liksom så, är den som har den här personligheten man vill åt. Exakt. Och har du på för mycket grejer som är för starka, eller skenar iväg, då försvinner ju korven. Ja, precis. Då behöver jag inte ha någon korv. Nej, exakt. Då kan man ju ha allt det andra. Exakt. Men, och framförallt så är det ju ungefär som när man får en god köttbit och så är den dränkt i massvis med kryddor och såser och grejer. Så, ja, det är gott med det. Men salt. Salt och peppar. Underskatta inte. Exakt. Och salta precis innan servering. Men jag tycker inte att den här var för mycket grejer på. Nej, den här var så här ska den vara. Mm. Den här var en klockren tumrulle. Framför er här har jag också en liten resa till Asien då. Så att det här är en koreansk gukchen chiliröra. Gukchen, jag är så dålig på att uttala det. Ja, men vi fattar. Gochujang. Gochujang, ja. Tack. Där har vi det. Sesam och dressing som jag marinerat nudlar i. Och sen är den toppad med en liten gurksallad. Och sen så istället för rostade löken så kör vi lite räkchips som ger lite crunch. Scheisse. Doftar det gurka? Ja, men det här är också en sån här. Den är inte lika, om man säger, lättsam som den med kolen. Men den ska ha en bra liksom, chili smak utan att vara för stark. Så det behöver inte oroa den här gången. Vi behöver ju någonting som får lite mättad känsla i magen. Jag hungrar iväg. Det blir töntigt. Ja. Du vet, när vi, jag tror att vi ska fräcka. Ska vi inte ta in en banger cola till? Ja, det kör vi. Ja. Absolut. Först gången jag äter korv med nudlar. Ja. Korv med makaroner har man ju testat. Är du inte mätt efter det här? Du har något seriöst fel på dig. Jag har varit mätt den senaste 20 minuterna. Nej, men det här är gott. Mm. Den här var snäll. Nej, men den var god. Den här gillar jag. Jag gillar den där. Den var så lagom avväg. Ja. Det var hetta i korven. Mm. Och sen var allt annat jättesnällt. Mm. Sen nästan mesigt snällt. Ja, men det mer gick smakmässigt ju, så kommer det som sagt balansen. Asiatisk mat generellt handlar ju väldigt mycket om balansen. Ja. Någonting väldigt hett så måste man ha kanske lite utav fötterna mot det och så vidare. Ja, det var bra. Det var bra. Men av ren nyfikenhet. Hur ser en dessertmeny ut på ett sånt här ställe? Ja, jag kan säga så här. I och med att den här resan i den här lokalen kommer pågå ett par år till med lite fler etablissemang och lite flera koncept i den här lokalen. Just det. Det här är ju liksom steg 1 av 4 egentligen. Ja. Men jag, personligen så tycker jag liksom vad det är mer korvkioskarna har lite mjukglass. Oh. Så att, jag har en mjukglass här. Det måste man ha. Det är en riktig korvkioskar. Så att jag kan säga så här, den är barnsligt god och precis som mjukglass ska vara. Liksom. Men gud vad rolig du är. Det är ju så, på Sibylla-stället, det är ju så. Det är återigen tillbaka till salar. Liksom. De hade, ja visst. Och så köper man alltid en stor mjukglass, man orkar inte. Nej, så man var säker på att få lite. Ja, exakt. Men jag har lekt också med en dessertidé som jag har. För att jag älskade ju till exempel snabbmatställen när man köpte till exempel en yoghurtmilkshake och doppar fries i.
Så jag håller på och försöker få till väldigt goda fajs. Ni gillar inte det? Jo, men nej, det är så fucked up. Nej, det är kanske inte mer. Har du provat? Men jag vet att folk, jag har testat det. Har du? Ja. Du doppar pommes frites. Ja, yoghurt, milkshake och pommes frites. Jag ska göra den nästa gång du är här, så ska vi se om vi har lyckats. Märker du hur vi tar oss igenom det här med liksom, en början är man lite lugn, stilla, man är respektfull för den första två korvarna man provar dem. Sen börjar man känna att den här panikhungern har lagt sig. Ja, det var ett tag sedan. Ja, det är korrekt. Men det går liksom mot en så här behaglig, oh, den här korven var god, nu kan jag tänka mig en till. Mm. Till att bli mätt, till att nu sitter vi nästan och skämtar om det, därför att... Ja, man försöker ju snacka bort det helt enkelt, det är ju det. Man liksom, men grejen är så här, nu jag kommer till stadiet, nu vill jag bara smaka. Mm. För det finns en sak till som händer när man blir för mätt. Mm. Då är man inte lika, för sinnena är inte lika skarpa som när man är hungrig. Å andra sidan blir man ganska filterlös när man är hungrig. Ja. Så nu när man är lite mer mätt så måste det smaka godare för att det ska gå igenom. Ja, bra. Då kommer en, jag tror den här kanske puttar lite över kanten. Det är någon form av pulled pork ovanpå. Ja, exakt. Den här heter ju porkies. Du, okay. I vanliga fall brukar det vara lite av den starka korven, men jag tänkte, nu gjorde jag den här lite make your own, så jag gjorde vanliga fläskkorven. Snyggt. Och sen en pulled pork barbecuesås, lite bacon, så pork on pork on pork. Och sen lite en härlig, syrad rödlök som nice. Liksom bara... Magi. Ja. Magi. Huggi. Ja, tack. Huggi, magi. Fan, det här har jag stort hopp för. Ja. Jag är körd, men det här... Nu ska jag försöka överleva. Ja. Jag vet inte riktigt hur... Vi skallar ju ihop också. Det är ta först det. Jag sa inte den förra, den koreanska. Mm. Jag tycker den var lite för söt. Ja, ja, jag tyckte den var nice faktiskt. Det måste jag säga. Ja, det får man säga. Den här är också söt, men den är söt på ett annat sätt. Jag vet inte, det är det att... Där var det nudlarna som uppfattades som söta. Eller det blir det när såsen. Här är det ju liksom fläskköttet, men det är ju sött i sig självt. Ja, och sen barbecuesåsen är ju sockerig. Ja. Bra barbecuesås, inte för överökig och... supergod. Den här var jättegod. Jag lyfter ner lite lökar här, för det var väldigt många utav den varan. Ja. Jag ska komma till dem strax. Mm. Overall känns de ju jävligt snyggt presenterade. Mm. Det är skitfina. Jag tar lite med händerna. Mm. Jag har liksom gett upp det här. Du har tappat värdigheten. Men jag fattar att han kör den med lite hetare korv. Ja, just det. Ja, jag är helt med dig. Är slut på servetten? Ja, jag är här. Nästa. Ja, jag håller med dig. För hade den varit lite starkare, då hade den motverkat lite den här sötman. Exakt. Nu tycker jag att det... Jag gillar det här. Men jag tror att de flesta vill verkligen ha den starkare korven i. Mm. Men den här fläskkorven generellt. Det är så grymt god. Grymt god. Jag är alltså så fruktansvärt mätt. Men jag kan inte lägga ner den här. Jag vill bara, men så nu ska jag inte äta resten. Jag bara, och vad likställer man det med dem? Du vet när man har åker bil. Och så får du får sån här sinnessjukt sockersug. Pollysuget. In på macken, gå till lösgodisdisken. Fyller i dina favoriter. Mm. Vilket betyder att du tar alldeles för mycket av några som tar över allt. Mm. Hoppar in i bilen. Innan nästa avfart så har du ätit upp 400 gram godis. Mm. Magen står i fyra hörn. Mm. Nästan illamående. Men du är där med handen hela tiden. Mm. Mm. Exakt samma. Mm. Mm. Det är så gott så man kan liksom inte hålla sig därifrån. Nej, man vet att nu är jag klar. Min kropp skriker färdig. Ja, men det går liksom inte. Ja. Nej. Det är helt knäppt alltså. Och det, men det är väl belöningssystemet i huvudet som kickar in 100%. Det här är ju sån här, jag vet inte hur jag ska, men det är inte bra. Alltså jag menar, korven är ju bra, det är det som är problemet. Att det här, men nu borde man ju säga så här, vet du, nu är det bra, så här, nu är vi på topp. Jag ska inte ha mer. Men jag vill ju ha mjukglass, och jag vill ha en korv till. Ja, men nu är det den sista, den sägs ju bara, det är ju den med guldkant på. Nu är det på topp. Exakt. Så då? Shit, respekt åt er, herregud. Ja, men det är sist på menyn. Ja, men det här är ju, på första sidan. Det här är ju den, om man säger, lilla, den lyxigare varianten utav korv då. Just det.
Så det här är en smörsluggan hummer med lite lime i smöret. Och sen så är det tryffelskum på toppen som ger lite tryffligheten. Så det här påminner ju liksom utav en lobster roll i USA. Just det. Men det härliga med den här, det är ju liksom fettman från korven också som bidrar till helhet. Varför då? Det här är våran fläskkorv. Fläskkorv. Oh. Så den här är ju surfenöffen. Surfenöff. Men du, surf enough, det är ju roligt också. Ja. It's because we had enough. Enough, ja. Yeah. Du, vet du vad... jag försöker bara köpa mig lite tid. Ska vi pressa på limen? Tycker ja, att man gör det? Vill det, eller så tar man en liten tugga och sådär. Jag gillar lite av syran, för det ligger lite i... Men det, som sagt, jag tror att syra för er nu kommer ju vara riktigt välbehövligt. Ja. Mm. Ja. Oh, du. Kolla. Är det en smörsteg? Typ, ish. Jag orkar inte äta upp all hummer. Det är ju saker man aldrig säger. Syran. Behövdes. Jättegod. Och det är inte så här överdrivet. Alltså tryffelsmaken tar inte över. Jag är så mätt. Vi kollar på jävligt mycket djurdokumentär hemma. Till och med på månaden sätter min dotter på liksom, National Geographic. Och så i morse kollar på någon orm och så är någon, jag vet inte vad. Men då finns det här klassisk grej med laxar upp, nej, med björnar uppe i Alaska när man står i en fors. Och så när laxarna vandrar, till slut är björnarna, de är så jävla mätta. De ska ladda inför vintern. De har ätit så mycket lax och till slut bara tar de laxarna och så river de upp dem och så suger de i sig bara rommen. Och så äter de bara det absolut fetaste och så slänger de resten. För det finns sånt överflödet av det. Jag känner mig lite så nu att jag bara, här har jag världens godaste jäkel och ändå så bara... Jag måste i alla fall måste sätta i mina hummer. Det var det första jag tog. Men jag pallar inte med en kar. Ja, men det var inte dum den här. Nej, men... Det är lite sofistikerade smaker. Ja, det är inte en lunchkorv. Nej. Den första gången jag varit så mätt att jag knappt har kunnat tugga i mig en hummer. Så, tycker det säger ja, men det. Egentligen är det lite orättvist att testa den här nu på slutet. Eftersom vi är verkligen ståmätta. Men hummer, smörslagad, ljummen hummer. Ja, men jag tänker så här. Tryffelskum. Ja. Bara det är gott. Jag tänker så här. Jag och Linnea här, barn, utan barn. Vi går runt och handlar lite i Stockholm. Så stannar man till här för att man ska ha en grej, en så här mellanmål. Mm. Ett glas champagne, det var en bra vinutbud. Ett glas champagne och så den här. Det är jävligt nice. 8 timmar senare, 3 flaskor rosé senare. Ja, så sitter man här. Raglar man ut, tar en Uber till hotellet ja, och somnar. Där. Vad är du på? Oh, lite maräng. Ja, men lite maräng och så lite kakbotten i botten och sen så är det en lemon curd. Så det här som sagt, den här tror jag att ni får i en bit utav. Ja, den här kommer vara sopslut. Ja. Ja. Bra mjukglass. Det var så här, den är bra för den är hård. Det låter konstigt att den ska vara mjukglatt, men... Ja, men den var fast. Men alltså, bra med citronen till. Vi kan säga att det behövdes det där som... Ja, man äter kanske 2 eller 3 korvar. Ja. Och den här efteråt. Ja. Så hade det ju varit perfekt. Ja. Nu är det mer som att det här känns som att det här som kommer att göra att man överlever. Jag insåg att jag var stursk och sa att jag skulle äta hela. 2 tungor senare, man bara... Jag vet inte om jag klarar det. Jag har aldrig velat haft tänkt mig att jag haft en husbil. Det var bara... Då går och lägger mig. Gå och vila lite. Det var du som hade den idén att jag var lite sugen på att ta med lite polo och så in i 500 nästa år. Hyr en RV som det heter där borta. En stor en. Och sen försöker få en parkering på innerplan. Och så bo där hela veckan. Fan, tänk att sitta där utanför och grilla. Och så tailgate och bara liksom bara bygga den lilla bakgården där. Perfekt. Så jäkla säkert gratis också att få plats på innerplan. Ja, men inte så farligt. Jag tror att det är hanterbart. Men du får ta sig in på innerplan. Kör man över banan då? Under. Fan också. Så man får aldrig korsa banan. Det hade nämligen varit fett. Det går inte. Nej. Om du tänker efter så finns det ingen bro över. Nej, jag tänkte man fick de bara öppna upp. Man körde rakt över. Jaha, du tänkte så. Ja, var förstås en tunnel under. Man åker under. Ja. Och så kommer man in på insidan. Där är också en golfbana. Så stor inneplan. Jag tror det är 4 eller 5 hål på inneplan. I ena hörnet av inneplan. Hör du? Det här var bra. Mycket bra. Det här var faktiskt lite, ärligt talat, lite över förväntan.
glassen eller hela grejen? Ja, hela grejen, men även glassen var asgod. Mm. Ja, men det får jag säga också. Mm. Mm. Jag tänker att... Vet du vad jag uppskattar också? Miljön här. Mm. Jag har inte sagt någonting om, men hela stället är ju skitmysigt ju. Nu sitter vi, som de kallar för snabbdelen då, in, sätta sig ner, ta en kurv, gå vidare och jobba kanske. Sen har du ju lite sån här halvrestaurang. Och sen har de riktigt myshörna längst in. Ja, de här runda borden som var längst där borta. Det var liksom lite såhär chambre separé feeling på det. Jävligt murrigt och mysigt. Ja, det här var skitbra. Jag lägger alla info ni behöver veta. Typ karta och Instagram-uppgifter och hela det paketet. Det finns säkert en hemsida med hela menyn på för den som vill gå in och kolla också. Lägger jag här in under. Du och jag ska vi ta och betala notan och... ta midjemåttet. Det gör vi inte. Det finns inga måttband som räcker. Du, jag kommer vara mätt imorgon när första träningen drar igång. Fan, nu har vi snackat sönder det här. Jag måste hinna hem och klippa det här hur det nu ska gå till. Hörrni, tack så jättemycket för att ni har kollat. Janne, ha en bra F1-säsong. Tack snälla. Titta nu. Ha det gott.